I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without tillbaka till vår kanal. Först och främst vill jag också direkt passa på och önska alla nya välkommen här till vår kanal. För jag märker att jag har blivit lite mer prenumeranter, så jag tänkte säga välkomna till er och hoppas ni tycker det är roligt att hänga med oss och stanna kvar en sväng. Nu var det ett litet tag sedan jag filmade igen, och det är lite för att jag har haft sjukt mycket jobb. Jag har ju 2 stycken jobb. Förra veckan jobbade jag skitsent, 3 dagar. Eller ja, på ett jobb. Och sen så har jag rätt mycket på kontoret med bokföring och löneprogram som ska, ja, vi ska in med nytt löneprogram och ja, så det tar lite tid. Jag har 3 program jag ska in med. Och de skriker överallt mig, känns det som. Så att jag börjar se att det inte har blivit en film här på ett tag, för att jag var tvungen att ta arbete. Och det går tyvärr först. Yes. Men strunt samma, idag är det onsdags maj och det är den 31 januari idag. Och idag är jag ledig från ja, alla jobb så att säga, det är på onsdagar. Så att idag tänkte jag att ni skulle få hänga med mig. Jag har faktiskt inte riktigt bestämt vad jag ska göra idag. Vädret är inte så här supertrevligt ut idag. Jag har ju varit ute och forat hundar och hästar och... Så jag har kommit så långt, fixat till mig lite. Jag sitter och fortfarande i mjukiskläder, men jag ska snart svepa ut djuren också i den tråkiga blusten. Men ja, det har blåst här nu i 3 dagar och det har blåst typ lite storm på nätterna och skittråkigt väder. Men ja, ja, så är livet. Ja, så det är vad jag ska göra. Sen ska jag in till Högsens sväng, vet jag, för jag ska köpa sån här typ plastgålar som egentligen är till hästarna, men jag ska... Jag har dem till mina grandanor, till hundarna. För att de äter ur plastskålar, för annars får de mycket utslag under hakan. Men den ena skålen är putsväck. Jag vet inte var den tagit vägen. Så jag tänkte jag åker in och köper några extra som vi har här hemma. Ja, och sen ska det mockas och dyligt. Våra hästar har nu kommit igång lite. De har gått skritten en hel del här. Mjukstartat lite här. Louise har hjälpt mig och slängt dem i skrittmaskinen en del nu när jag har jobbat. Så det är skönt om de har kommit igång lite, så jag tänkte att de skulle få lina några dagar nu. Och sen så småningom ska vi väl upp och rida på Zäta. Så är det. Tia har ridit lite grann på sin pony, men hon är ju fortfarande här, bor hemma varannan vecka borta. Så att nu denna veckan är hon inte hemma. Så att... Man har ridit ut lite och ridit ridbanan och gått och så. Men, ja, så det är det som är på hästfronten här. Och annars vet jag inte riktigt. Jag hade gått i ett helt enkelt. Men jag tänkte att vi får se vad som händer idag i alla fall. Det blir högt och det blir lite annat. Så vi får se vad dagen bjuder på. Jag vet inte om min mamma kommer också en sväng. Jag vet inte om hon skulle vägen till, så kan jag följa med henne. Vi får se vad som händer helt enkelt. Men vill du hänga med och stanna kvar, så bara... Följ med. Så, nu är jag inne. Alltså, för jag har varit och släppt ut hästarna och det blåser. Alltså, det är så tråkigt väder. Usch. Alltså, jag skulle bara vilja typ lägga mig i soffan, slänga på mig en pläd, mjukiskläder och titta på någon och bara se om jag har hittat någon. Men nej, det går inte. Men jag hade gärna gjort det. Alltså, det blåser nu i 3 dagar. Det är så tråkigt väder. Alltså, hur är vädret hos er? Kan ni inte kommentera det? Har ni lika tråkigt väder eller har ni bättre väder någonstans? Kommentera gärna vad ni har för väder så man kan få höra lite. Ni kan ha bättre väder än vad jag har. Förhoppningsvis.
Jaja, strunt samma. Jag ska gå för jag sitter i, alltså typ jag har sådana mjukisbyxor bara som jag har sprungit ut i. Så det var väl därför det inte var så varmt heller. Men jag tänkte att jag ska slänga på mig någonting bättre. För jag har förberett, jag ska ut och mocka 3 boxar, fylla mat. Så allting är klart nu ska jag göra. Men åh, man vill bara in i värmen igen. Jag tror jag ska ta en kopp kaffe och värma mig lite först, tänkte jag. Jag tror jag ska göra det. Usch, jag känner inte för att göra någonting om jag ska vara ärlig. Smart att starta en vlogg bara så jag vill gå och lägga mig. Så kan livet vara ibland. Men min telefon ringde precis när jag kom in på övervåningen. Så att jag vet inte om det är mamma som är på G. Antagligen. Men ja. Nu ska jag i alla fall klara mig detta och försöka klä på mina vanliga kläder. Ska jag göra. Så att vi ses om ett tag. Gjort lite grejer här nu då. Hallåjsan. Hej, och jättedåligt väder är det ute. Ja, jag tycker det mamma också, det bara regnar och regnar. Regnar. Nu sitter vi i bilen, mammas bil. Nu ska vi till Bela och så ska vi köpa en rakapparat till min man. Ja. Mm. Och ska vi äta. Och så ska vi äta, ja. Jättehungrig. Ja. Äta och dricka och handla. Ja. Alltså jag kan vi kolla lite, jag vet inte vad vi ska. Vi kan kika på natten. Ja. Ja. Kanske någon jumper. Eller någon sån där. Ja, ja. Så är det. Så vi syns lite på Välla sen. Ja, det gör vi. Ciao. Jag fyller inte av på fan på söndag. Tycker ni inte det är konstigt? Håll med mig. För att mamma har saker att göra. Jo, visst. Det är lite upptaget med ATP-möten och grejer. Hade ni trott på det? Ja, precis. Nej. Det blir bra. Hallå? Hon hörde fel, så jag fick... Skulle ha nylar men jag fick ris och nu har hon blandat så jag fick både och. Mamma fick rädd. Jag fick rädd igen. Ja. Nej, jo. Nu har vi käkat. Nu ska vi grunda lite här på Bella för vi ska gå in och kolla lite doftljus från Yankee Candle. Ja. Och sen har vi inte så mycket. Ja, de finns och sen har vi inte så mycket att göra. Men vi ska kika lite bara helt enkelt. Ja. Ja. Hallå hippa guys. Nu är jag hemma igen. Vi var inne och köpte lite grejer på Cash, en bit från oss också. Sen jag köpte lite kokosmjölk och lite mat sånt jag ska ha till kvällsmat idag. Sen har jag tagit in hästarna här snabbt och hundarna har fått mat och ja, det vanliga, same old, old. Nu sitter Johannes och gör lite läxa och jag tänkte jag ska börja på kvällsmat och det roliga är att jag ska bara visa för jag har köpt Jimmy Olivers kokbok. Alltså, jag älskar Jimmy Oliver, jag tycker han gör snabba, enkla rätter, de är nyttiga. Jag har en gammal kokbok av honom, men den var inte så, det var hans älsklingsrätter i varje land och jag kände att det var inte så. Men här är en sån skitsmidig nu, där det är 5 ingredienser och snabba rätter. Så att alla rätter går liksom på 15-20 minuter max att göra. Och i böckerna är det då varje här, 1, 2, 3, 4, 5 ingredienser på varje. På varje sida, där är 5 och så står det. Och så står det du gör. Och jag ska göra detta idag som heter rendang med blomkålsris. Så ser det ut. Med blomkål i köttfärsgryta och ris av blomkål. Vad tror ni om det? Så jag tänkte att ja, den tar lite mer för den tar 24 minuter den här att göra. Men det är inte någon så här jätte... Jag har tagit fram min beredare för att man ska... ett halvt blomkålshuvud ska man typ göra till riset, inklusive skälkarna. Och sen ska man då lägga det andra i köttfasen när man har stekt den. Så jag tänkte att jag skulle börja och faktiskt lägga i
lite blomkål i min matberedare tänkte jag faktiskt jag skulle göra. Så blev det blomkålsriset. Det såg väl helt okej ut. Sen ska det in i mikron innan man äter det. Så jag håller på att steka köttfärsen här med blomkålen. Ida. Så nu är det snart färdigt. Och sen ska jag i kokosmjölk på slutet. Det låter väldigt gott detta. Och sen har jag riset där som ska mikras 4-5 minuter så det blir lite fastare. Sen är det klart. Kommer det bli gott? Ja, jag gissar det. Det är kött alltså. Mm. Balli. Ja, balli. Tåse. Ska vi ta för dricka då? Melun, melun, melun. Ja, vi har melun. Vi har meluna. Åh, vattenmelon. Nam, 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 nam. Johannes håller på att duka. Och snart ska vi äta. Ja. Så, nu är det klart. Nu ska vi se om vi kan äta det här. Köttfärsgryta med blomkål och blomkålsris. Och så är det skälkarna som är där, det är därför det är lite grönt. Alltså jag ger tummen upp för den maten alltså. Eller hur? Vad sa du Johannes? Jag också. Till och med Johannes tyckte det var skitgott. Alltså jag kan säga blomkålsris. Det är säkert många som har ätit det innan, men jag har inte ätit innan jag såg att de hade färdiga påsar på affären. Ja, det har jag nu. Och skitgott alltså. Ja, det var jättegott. Och sen tar man ju tillvara på skälkarna, de fina skälkarna blomkålen, för de mixar de med. Mm. Och sen grytan, superenkelt. Inte för en vegetarian då, men ja. Nej, det var verkligen enkelt, snabbt, smidigt. Jag sa det Jimmy Oliver, han är super. Hello, nu sitter jag i soffan. Jag käkat som ni såg där, det var jättegott. Och sen har jag snackat i telefonen här med mamma och lite andra grejer. För att jag, som mamma berättade, så började jag bli lite nervös. För att jag fyller nämligen jämnt på söndag denna veckan. Och jag tycker att alla beter sig jättekonstigt. Det känns som att jag ska iväg någonstans. Mamma är tyst och liksom alla är helt luriga känns det som. Så jag börjar liksom misstänka att det är någonting i görningen. Men ja, det var det. Nu har jag egentligen fått reda på att imorgon ska jag packa min väska. För jag ska iväg. Och på vad, det vet jag inte. Och jag kan säga att jag är glad. Det är spännande, men jag är inte den som brukar bli överraskad så ofta. Så det är därför jag är lite såhär, vad händer, vad händer? Jag känner att jag börjar få lite såhär kontrollfreak som jag inte brukar ha liksom. Men det får man lov att ha ibland. Okej, okay. Jag skulle visa i alla fall, för den här tröjan köpte jag på Gina TK 199, jätteskön. Jag köpte den till och med L för att jag vill ha den så här riktigt stor och pösig och så här god. Fokusera den på mig nu, ja, den går lite så den här kameran. Den är jättegod, 199 kronor. Och sen köpte jag en sån här tröja på Sara. Och på extra pris, var en massa rea. För 99 kronor, det är en sån här typ vit. Med någon kortarmad, men så lite oversized. Alltså den, jag kan tycka att den är lite elegant, men ändå liksom enkel på något vis. Till någon svart sån här typ gubbyxa eller någonting tänkte jag man kunde ha den. Och den kostar bara 99 och den var på rea, så ja, yeah, what the heck, why not. Sen har jag faktiskt köpt en kameraväska. För vi var inne och fixade sån här rakapparat till min pappa då. Jag hjälpte mamma och köpte en Brown som var ju, yeah. Ja. Och vi har egentligen en kameraväska för vi har ju sjukt mycket kameror här hemma. Ja, jag har ju sagt att jag har den jag filmar med nu. Jag har en Canon. Jag har en riktig videokamera. Vi har en riktig foto. Alltså kamera som tar bra foton. Och vi har en drönare. Och vi har en GoPro-kamera. Så att vi har en hel del kameror. Vi har en kameraväska men den har Mattias snott för att han fotar mycket med vår Olympus. Jag är inte den som fotar så mycket, filmar mest som ni förstår till YouTube. Den vita, den här Canon, ni som har följt mig vet att jag har en Canon i den jag filmar med nu. För att den är så här lite bra för jag kan både filma och ta ett foto med känner för det. Det kan jag inte med min lilla Minin. Det är inte alls bra foton. Men eftersom han har snott den kameran jag ska känna att jag vill ha lite mindre liksom. Alltså till mig själv så att jag kan ha den här jag filmar med nu. Min minilägre och... min videokamera som jag även kommer att filma med på hästarna sen när vi rider ut i ridbanan så kommer jag filma. För där kan jag zooma in lite mer så ni kan se. Hallå. Bra, det blir lite fokus nu. Den är lite dålig i mörkret den här kameran.
Så, nu. Så att jag tänkte att jag skulle ha en egen väska här och ha mina typ 3 kameror i. Så det blir en sån grå, lite mindre smidig med sån bälte. Så kan jag ha med mig den om vi är på någon weekend och ska filma och sånt, så har man lite smidigare liksom med laddarna och får plats med, ja, det jag använder liksom. Plus då dataredigering. Men det var hemskt vad den är ofokuserad nu. Den är inte riktigt bra i mörkret, den här kameran, känner den mycket bättre i ljuset, inga problem, men ja, ja, det får vi leva med. Allting kan inte vara hundra ibland. Ja, så det var, Mattias är på väg hem här nu, han har tydligen varit iväg och fixat det onat och haft mycket att göra här, om jag förstår det rätt. Jag köpte även ett doftljus från Yankee Candle. I någon sån här kakdoft, rosa, den var jättegod, nu kommer jag inte ihåg riktigt, jag redan satt den i sovrummet. För att det var så att vi köpte de här, ett annat doftljus, jag har alltid använt Yankee Candle, men så köpte jag så här Voluspar, skulle prova för det var väldigt många som använde dem. För det första tyckte jag att de var dyrare än Yankee Candle. Och sen frågade jag om det var samma brinningstid på Yankee Candle som det var på dem. Och de svarade såklart, ja det är det. Det var rent skitsnack kan jag säga. Det ska jag vara alldeles, det stämmer inte alls. För att mitt, jag har ett här jag kan visa. Jag har det stora där, Yankee Candle som brinner. Och nu kommer jag inte ihåg exakt brinningstiden på den. Men det, alltså, det kan ju brinna liksom i, jag vet inte hur många dagar. Alltså, om jag har det igång, det är rätt mycket för jag älskar doftljus. Några ljus nu på vinter och höst och sånt. Så. Men, alltså det andra, det har nästan brunnit upp på 4 dagar. Alltså. Jag skojar inte, nu har jag igång dem rätt mycket, det har jag. Men 4 dagar så har nästan doftljuset brunnit upp. Och jag bara, det här stämmer inte alls. Alltså, det kommer ju bli typ, alltså hallå. Det kommer ju typ bli väldigt dyrt alltså. Så att ja, nej, jag håller mig till Yankee Candle helt klart. Jag tycker det är jättehärliga dofter. Och de brinner av väldigt länge i alla fall. Det är min avsikt om doftljus. Hur jag nu kom in på det, men så var det. Ja. Och nu vet jag inte riktigt vad jag ska göra. Jag ska snart gå och tvätta mitt face. Och sen så känner jag att jag vet inte vad jag ska hitta på. För att jag känner, börjar känna mig stressad nu med min packning. Jag måste få med mig väskor. De här små mini weekendväskorna. Så jag får springa och hämta ut dem till sovrummet och lägga dem där och börja planera. Jag vet liksom inte vad jag ska med mig. Mer än att jag vet att det ska vara badgrejer. Så jag misstänker att det är någon sån spa-grej kanske. Det kan ju vara trevligt. Japp. Men japp. Jag får ändå packa med någonting annat också i alla fall. Yes, men jag ska gå och fixa in mina kameror i kameraväskan, tänkte min laddare, så jag har det passar där, tänkte jag. Så jag ska göra det, så jag återkommer om ett litet tag igen. En sekund för er. Titta här vad smidigt. Så nu har jag packat färdigt min väska. Den har allting i förutom kameran jag har med er nu. Men titta, det blir perfekt här. Jag har min, den videokameran, och sen så jag laddar under allting. Och sen så i mitten då så kommer den kameran som jag har här nu ligga. Och sen har jag min mini med laddar under. Så allting ligger så här med laddar. Det är skitsmidigt är det ju. Och sen så har jag även min lilla, här har jag lite extra batterier och jag kan ha SD-kort och allting. Och sen har jag även min GoPro här i denna lilla. Jag laddar den där och GoPro-kameran där. Sen har alla mina stativ och sånt har jag ju inte med, så de, ja, men de har jag ofta på kameran, sätter på dem direkt. Men jag kan också stoppa in något stativ bak här eller någon annanstans som jag vill liksom. Men det blir skitbra detta. Man kan ju även lägga stativen alltså här och sen spänna fast alltså spännet över om man vill det, om man vill ha med sig allting. Så kan man ju dra ut den lite mer och så. Ja, det är svårt för mig att förklara, jag kan visa. Så ser det ut nu. Så ligger allting i här. Kamera, laddar under. Den vita ska jag ha med laddar under. Och där är en kamera och laddar under. Men skitbra. Jättenöjd. Super. Nu har jag min lilla väska. Enkelt och smidigt när vi ska iväg någonstans och filma. Så har man liksom, ja, allt med sig. Och laddar och allting. Yes, jättenöjd jag. Jeppaduppadu. Så. Ja, nu får jag, nu ska jag gå ner och hämta lite kaffe faktiskt, för jag har skitkaffestugan, känner jag. Ska
ska göra. Sen så får jag gå och hämta min resväska. Min lilla väska. Måste jag hämta. Så nu ska jag göra nu. Hello again. Nu är jag skittrött. Jag tänkte tvätta av facet och faktiskt avsluta vloggen och gå och lägga mig. Men jag tänkte att jag kunde visa här lite. För att det var någon som frågade mig om inte jag kunde göra en typ wish haul. Men jag ska vara ärlig säga att jag känner inte att jag pallar vänta på alla paketen och inte öppna dem bara för att göra en haul. Men jag tänkte att jag har fått hem lite grejer så jag kan visa lite vad jag har fått och sen kan jag visa lite mer sen. Jag fick här idag faktiskt ett paket med sminkborstar. Jag köpte såna här till ögonen. Nu kommer jag inte riktigt ihåg vad de kostar, men de ser helt okej ut. De är jättemjuka. Det är fuskborstar, men känner att det kan vara bra att ha. Alltså jag har ju andra, men ska man då blända lite och hålla på så kan man skönt ha reda. Jag vill bara vara ursäkta vad jag är skittrött nu. Och sen har jag även köpt en sminkväska. Vänta, ska jag visa här. Så ser den ut, den är rosa invändigt. Den ser ut så här, den är skitsöt. Det var såna här olika motiv. Så här lite söt flicka på. Det var lite olika såna här. I olika färger, men jag tog den klassiskt svart med typ vit och så då en flicka på den. Och det som är bra med den är att jag har beställt den för att den är hård. Alltså det är en riktigt sån hård sminkväska för att jag har sån här mjukisar. Men alltid när man reser sånt så går någonting sönder eller en puderdos eller vad sådant som helst. Så att därför har jag liksom, ja, har jag valt för att, ja, man får plats för rätt mycket. Jag har faktiskt lagt ner alla mina typ paletter här nu också. Så att den är rätt, alltså den är inte jättedjup, men den är helt okej liksom. Man får plats med en hel del här om man vill det. Och sen är jag bara stoppat här en mascara eller någonting skit. Jag ska nu stoppa ner någon mer mascara och lite sånt i den. Men jag är supernöjd med den faktiskt. Och jag tror den kostar 39 kronor den där. Så det var inte så jättefarligt dyrt om man säger så. Så jag tyckte det var rätt så billigt och bra. Jag kommer att ta sminkborstarna kostar väl kanske, kan ha varit 17 kronor. Och sen har jag även köpt solglasögon. Men jag orkar faktiskt inte visa dem nu, så jag kan visa dem i nästa film. Kan jag visa, jag har fått hem några stycken. Jag väntar även på några till. Jag ska bara se om det är något mer. Ja, jag kommer på det till nästa vlogg i så fall. Om det är något mer jag har fått hem eller. För jag är lite halvtrött nu. Är jag. Yes. Men nu får ni ha det bäst till nästa gång vi ses helt enkelt. Och är det någonting ni undrar över så vet ni att det är bara att kommentera och fråga. Och om du tar redan prenumerera så gå gärna in och gör det. Och tumma även upp klippet om du tyckte det var bra och vill se mer. Helt enkelt. Annars får ni ha det bäst allihopa. Hej då. Puss på er.